få se et sånt her fint far som har en viss bekantskap på den här platsen. Det är mycket imponerad av för den här trivseln. Ja. Att få er ja. Här. Blev du överraskad, Gösta? Blev du överraskad? Hi Howard. Hi Howard. Hi cousin Howard. Ja. Ja. Ska vi fortsätta längre? Ja, vi är strax färdiga. Ja. Hej hej. Hej, hi Frida too. Hey.